liten röda pandan Pumpkins. Idag snöar det jättemycket. Ser ni? Och vad passar bättre än att baka pepparkakor en sån här snöig dag? Så jag och Bellis ska börja baka. Häng med! Jag vill göra en rund pepparkaka. Mums! Och jag vill göra en stjärna. Jag vill göra en gumma. Och nu ska jag göra en gubbe. Nu vill jag ha ett hjärta. Och jag vill ha en julgran. Nu har vi gjort massor av fina pepparkakor som vi ska lägga på en plåt och sätta in i ugnen. Och medan vi väntar på att de ska bli färdiga så ska jag och Bellis äta deg. Wow, så fina pepparkakorna blev och de luktar supergott. Vilken pepparkaka tycker ni ser godast ut? Jag också. Så nu får jag och Bellis bjuda in våra andra kompisar och smaska på alla goda pepparkakor. Kom och lek med oss nästa avsnitt. Hej då! Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Pumpkins. Idag är det påskafton och påskharen har varit här och gömt massor av påskägg till mig och mina kompisar. Kan ni hjälpa mig att leta? Toppen! Då letar vi efter påskägg. Kan ni se ett påskägg med morötter på? Jättebra! Kan ni se ett påskägg med ägg på någonstans? Kolla noga! Påskharen är bra på att gömma sina ägg. Ja, jättebra! Finns det ett påskägg med äpplen på? Kan ni se påskägget med äpplen på? Superbra! Vad duktiga ni är! Finns det ett påskägg med flugor på någonstans? Kolla noga! Vad duktiga ni är! Nu ska vi kolla efter nästa påskägg. Kan ni se ett påskägg med hjärtan på? Wow, vad duktiga ni är! Då ska vi se. Kan ni se ett påskägg med kaniner på? Kan ni hitta påskägget? Superbra! Då kollar vi nästa ägg. Kan ni se ett ägg med dödskallar på någonstans? Kolla noga! Påskharen är bra på att gömma äggen. Då har vi bara ett ägg kvar att hitta. Och där påskägget är prickigt och randigt. Kan ni hitta det påskägget? Superduperbra! Nu har vi hittat alla påskägg. Så nu får mina kompisar och jag gå och öppna alla påskägg. Häng med! Jag älskar påskägg! Undrar vad som finns i mitt ägg? Jag gillar ägg!
jag vill ha mitt ägg nu. Så spännande! Yes, det är påskafton! Jag vill öppna nu! Så roligt att se vad som finns i alla ägg. Häng med! Vad spännande! Nu öppnar vi mitt påskägg. Oj, vilken söt kyckling! Jag är så nyfiken! Vad skoj! Jag vill öppna nu! Yes! En godisorm! Quack, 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 quack! Nej du, kom tillbaka! Undra vad som finns i mitt påskägg! Åh, vad roligt! Mitt påskägg är så fint! Mums, en godisnalle! Oj, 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 vad den studsar! Haha, bästa påskägget! Wow, vilket stort ägg! Ja, nu har jag två! Nu öppnar vi! Blä! Haha, vad var det där? Oj, så spännande! En utomjording, vad kul! Vilka roliga saker det var i alla påskägg. Tack så mycket påskharen. Ha nu en jätterolig påsk alla barn. Kom och lek med oss i nästa avsnitt. Hej då! Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Puckins. I natt när jag sov kom det massor med snö. Så jag och Luddis ska göra en snögubbe. Häng med! Kolla vilka stora fina snöbollar jag och Luddis har gjort. Nu ska vi bara kasta upp dem på varandra så att det blir en snögubbe. Du får börja, Luddis. Okej. Puckins, nu är det din tur att kasta. Okej. Oj, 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 förlåt Luddis. Ingen fara. Nu måste snögubben ha armar. Och en svart hatt. Och en halsduk. Nu ska snögubben få ett ansikte. Och en morotsnäsa. Och knappar såklart. Nu är snögubben färdig. Vad fin den blev. Oj, oj. Jag ser inget. Vad knasigt. Hur hamnade snön i Luddis huvud? Jättetokigt. Min och Luddis snögubbe blev verkligen jättefin. Tycker inte ni det? Kom och lek med oss i nästa avsnitt. Hej då!
Hur många nissar kunde du se i filmen? Om du inte hittade alla kan du kolla en gång till.